Välkommen till ny Ozone Battle, inga mindre än Sticks and This, Digital Dirt, Dub CNN, Choice of Hip-Hop, what's up? First battle out. På min vänstra sida har vi The New Messiah. Yeah. Och på höga sidan, ingen mindre, Matti Zamora. Relativt okänd, ända sen debuten. Känd hos vissa rappare, men kändare hos snuten. Hesitens. We all like it. Nicky. Okej. Jag är inte här för att få folk att skratta. Då hade jag bara satt igång hans platta. Jag tänkte mörda en chilenare som kallar mig Pinochet. Men Martin ska få leva med skammen som Simon G. Han kommer bli fistad så totalt att Kim får ta tillbaks hans vinst mot sabotage. Sen tvingas han att dra ifrån Ozone. Men du ska ändå vara glad att det bara är promo. För när skiten går ner, då blir kallarna dragna. Om ni står i min väg så kan ni kalla mig latmask. För jag skjuter allt framför mig. Ingen klapp på axeln när jag lägger min hand på dig. Ingen gangstergrej, jag demonstrerar bara wordplay. Men om det stör dig kan vi ta det till handgemäng. Då åker handskarna av. Jag slår så kraftiga slag att kroppsdelen som jag träffar omvandlas till gas. Den har i magen. Det finns fett många kristna och han chockar nog dem alla när det visar sig att Messias är en tjockis ifrån Kalmar. Såna som du kan inte vara rapartister. Folk hör nog Messiah, sen blir de ateister. Shit. Han hänger med små brudar och massa rassar som är ute efter slagsmål. Plus han slukar så mycket massa att han kan klassas som ett svart hål. Så, du kan skriva vad du vill, men jag skriver det galnast. Du har nog inte sett din kuk sen 20 kilo tillbaka. Så jag kan slakta dig a cappella eller be någon om en beatbox. Att rappa var visst en nitlott, som när du testar idrott. Snart kommer jag vara med mina vänner på turnéer. Du är tam, det enda som du skrämmer är bufféer. Vad kan man säga? Denna grabben är stor. En måne cirkulerar honom. Han har gravitation. Battla mig, du åker på det mer än kvickt. Här är du biggest loser utan att gå ner i vikt. Du är medioker men vill låta intellektuell. Jävla audioforum bögstick hem till internet igen. Du valde fel namn. Varför kallar dig Messias? Du ser gravid ut men har aldrig knullat. Kalla dig Maria. Du är för wack för Ozone, du borde diskas för varenda diss du sa var... Du är för wack för Ozone, du borde diskas för varenda diss du drog var för kass. Du kallar dig latino, men du låter som en riktig svenne. Det är för fan fler locos i chillinggänget än bland dina vänner. Och jag har en jävligt stor snopp. Så det är inte snus i din flickväns trut när den fittan suger på grovstock. Och hon sa du hade stil, men jag kan inte se det. Varför kallar folk det swag att hans mamma gått på crack under graviditeten? Man ser i dina ögon att du spelar en roll, men det betyder fan inte att du spelar någon roll, så vi kallar dig Johnny Drama. Och på tal om sånt, är du inte gangster men hade passat i Sopranos, boy. Till och med hans vänner har tröttnat på hans rapparstil. Den passar inte in när de ska ut och åka raggabil. Jag hade en dålig dag sist, men så blir det ibland. Du ser ut som Rick Ross, fast albino punk. Han har 5 videos på YouTube, gjorda med webcam.
Och det är jävligt pretentiöst med tanke på att han har ett fan. Jag checkade en video, den var fett med bra. Han kickar metaforer om sin kropp, 16 bars. I kommentarer stod det, han är tung och han är fet. Jag tänkte bara 16, med den kroppen kunde de varit fler. Men du bygger upp en tuff fasad och den är lätt att penetrera. No homo. Plus du ser jävligt rolig ut och du är lätt att imitera. För jag är lite tjock men du kan åka på en smäll. För jag halsar hem bränt och jag bråkar varje helg. Shit, jag är kungen i djungeln. Lejonhjärta. Den här snubben är nog en gris. Han har baconhjärta. Så, jag är en av de bästa, tillhör A-laget, han också. De som gör hembränt i badkaret. Du står här och battlar nu men tro mig, graven är nästa. Får se vad som tar han först bara, jag eller Fettman. Shit. Jag tar andan ur skallar som tramadol. Och du suger hårdare än svarta hål. Han är bara en stor bitch, Amazon. Och har ni tänkt på att allt han sagt gått i sambatakt? Bums om. 4x4, okej, vi har båda skägg men det är inte lite fult och så. Du är uppenbarligen ett kukhuvud och det är ditt pubisår. Man blir vad man äter, alla vet ju hur den går. Så tänk hur många kukar han måste ha sugit på. Jag lovar, Samora syrra dyrkar Messias mer än katolska kyrkan. Nere på knä, ber att få äta Kristi lekamen med händerna knäppta kring herdestaven. Amen. Jag vann det här så fort han gapade med munnen. För alla vet att det är slut när den tjocka damen sjunger. Och jag kommer blowa, du vet jag borde få hype. Han kom hit för att blowa dudes, som att han vore på Pride. Min röst är överlägsen, din är underlig. Lite som en blandning mellan Whoopi Goldberg och Musse Pig. Och på tal om din röst, så är du ful och en tönt. Är det någon här som vill bli en ny messiah? Gå till McDonalds varje dag och allt du tar supersizea. Hans personliga assistenter behöver nog ett truckkort. För han äter 50 Big Tasties varje dag till bara frukost. Och du tror jag skämtar men jag hatar dig man. Så försök för fan inte ens att skaka min hand sen. För det här är Ozone bitch. Kom och titta. För rappare blir varvade som mina kostcirklar. Okej. Det är uppenbarligen att du är galnast och fetast. Varför skakar din hand mannen? Den skakar ju redan. Och han googlade Samora. Tänkte han kommer jag krossa. Och sen vräkte i sig pajet tills han somnade i soffan. Fuck honom. Så var det du? Yeah, stopp. Dirk, Dub, CNN, Ozone Crew, Sticks in the Building, what?